Dag 1 av 6. Jävligt hårt. Det är jävligt kallt. Jag var glad att du kom förbi och följde förut och lämnade täcker. Det var jävligt schysst. Ligger just nu och ska försöka sova. Har fått wifi. Det är jag jävligt glad över. Det är big up. Kommer få el imorgon. Kanske får bra nät. Så får jag bra nät och el så kommer jag kunna streama imorgon. Så att jag överlever resterande dagar. Nu ska jag försöka få mig en jävla blund jävel. Så jag hoppas någon svänger förbi imorgon eller någonting. Vore jävligt kul. Så får ni stay tuned. Lägga upp lite mer skit snart. Godnatt på er.